står här i Corsairs monter, eller rättare sagt en bar som de har hyrt, där vi ikväll har fått lite information om deras nya produkter. Det jag har i min hand här är en uppgraderad version av deras tangentbord K90. Det har ju vi testat tidigare. Vi gav det ganska mycket kritik för att man bara körde mekaniska brytare på huvudtangenterna här och man körde vanliga membranbrytare här. Med K95, som det här tangentbordet heter, då har man kört Cherry Red-brytare på alla tangenter. Det är den kanske största skillnaden. En annan stor skillnad är att man har lagt in en programmeringsbar backlightning. Om vi trycker på knappen här uppe, aktiverar den, då kan vi här bocka av de knapparna vi inte vill ska lysa. Så nu har vi släckt dem här, trycker vi på dem igen så börjar de lysa. Så då kan du helt enkelt ställa in precis vilka knappar du vill ska lysa. Så om du bara då vill till exempel ha dina vastknappar så kan du sätta igång dem och så släcka ner resterande här så att du inte störs av dem då. Och det här går även att spara i mjukvara som profiler så att du kan ladda olika profiler för backlightning för olika spel och så vidare. Och det är en av de nya funktionerna på tangentbordet. Tittar vi upp till här så har man också lagt till en switch för att växla mellan 20 keys full rollover som tidigare var standard på det här tangentbordet eller på K90 då. Vissa användare har tydligen problem med BIOS-uppstarter och så vidare, att det strulade med tangentbordet, så nu har man lagt in en switch så att du kan skifta mellan det här för att helt enkelt ta bort eventuella problem med vissa moderkort. Så att det är de stora skillnaderna här. K95, en uppdaterad modell av K90 som vi gillade på många sätt, men just hade vissa punkter vi lade kritik mot, och just det här med Cherry Red-brytare, att det bara var på vissa tangenter, och det har man nu åtgärdat. Så att det ska bli intressant att se vad K95 kan göra här framöver, om det har bättrat på de punkterna som Corsair hävdar att man har gjort i alla fall.